Jag tror inte det var någon bra. Nej, jag vet inte. Det fladdrar lite för mycket. Fladdrar du? Jag kan ändå ha mer låt så kör den, för det finns plats på bandet. Jag kan en fladdrar. Okej. Okay. Sitter i mitt badkar och tålar i min kropp. Inte än på flera timmar vill jag stiga upp. Då ringer det på dörren, nej nu får det vara nog. Jag går och öppnar och på första kvisten där står Martin Skog. Våt och irriterad står jag i min hall. Jag säger jag ska inget ha, men han går in i alla fall. Han rusar in i köket snabbt så det luktar bränt. Och på mitt köksbord häller han ut sitt sortiment. Martin Skog, Martin Skog, Martin Skog. Det gick ej att komma undan, det förstår du nog. Jag bönade, jag grät, jag hotade och slog. Men sånt hjälper inte alls mot Martin Skog. Efter ett par timmar då fick jag karn att gå. Hans resväskor var tomma och min plånbok likaså. Och fast jag egentligen ju inte alls har råd, står jag ändå här med sprängfyllda förråd. Sex par långkalsonger, tre par norska jeans och åtta påsar skorpor, de godaste som finns. 15 varma skjortor av renaste flanell och 700 kondomer går väl åt någon lördag kväll. Martin Skog, Martin Skog, Martin Skog. Det gick ej att komma undan, det förstår du nu. Jag började, jag grät, jag hotade och slog. Men sånt hjälper inte alls mot Martin Skog. Kära du som lyssnar, försök nu att förstå. Livet det kan vara rätt bistert då och då. Men ända sen den dagen när jag nederlaget led, flyr jag fort som fan om jag får syn på en flaggmoped. Martin Skog, Martin Skog, Martin Skog. Det gick ej att komma undan, det förstår du nog. Jag bönade, jag grät, jag hotade och slog. Men sånt hjälper inte alls mot Martin Skog. Nej, sånt hjälper inte alls mot Martin Skog. Fuck.